Hej på dig! Har du träffat min kompis Svante någon gång? Han är 6 år gammal och vet du vad? Han kommer att vara med om ett spännande äventyr och han vill dela det med dig. Kom med mig och Svante och rädda julen! Ska det aldrig komma någon snö? Svante han sparkar med sina stövlar i en hög med gamla löv. Han skulle vilja att det skulle börja snöa. För vet du vad? Då ska han kunna göra snögubbar och en fin snölykta. Åka pulka. Inte leka med någon gamla löv. Svantes pappa sa, jo, du kan ju gå ut och leka och hitta på något roligt att göra. Du kan ju se vad lilla Mjau håller på med. Lilla Mjau är Svantes skatt. Nej, egentligen är du hela familjens skatt. Det är pappas skatt, mammas och stora syster Neas och Svantes. Skatt. Men egentligen så tror nog faktiskt Svante att lilla Mjau tycker bäst om honom. Så tror han. Men var är hon någonstans? Var finns hon? Ingen aning. Nu står han ju bara helt ensam här när det regnar och det är grått och tråkigt. Vad ska man hitta på att göra? Här är så fruktansvärt tråkigt, tänker Svante. Han börjar sakna sin kompis Alma. Tänk om hon skulle vara här nu. Svantes gummistövlar lyser röda mot den gamla löven. Lika röda som tomteluvan han fick av mormor. Och vet du vad? Tomteluvan ska han ha på julfesten. Tänk att det snart är julfest. Det känns ju inte alltså. Inte när det är så här grått och tråkigt och regnigt. Han sparkar och sparkar och sparkar. Klonk! Vad var det? Vad var det för någonting? Svantes gummistövel stöter något hårt som finns där i lövhögen. Där. Svante han böjer sig ner och kikar. I lövhögen finns en liten ask som blänkar. Den ser ut som guld. Kanske det är guld. Tänk om Svante har hittat en skatt. Imorgon kommer nästa avsnitt och då får du se hur det går för Svante och hans vänner.